allesammans. I morse när jag vaknade så tänkte jag min, ska vi fortsätta vara kvar i Kyoto Beach eller ska vi göra något annat? Och så kom jag på att vi drar till Phi Phi Island. Så vi bokade biljetter till färjan och nu är vi här. Och det är jättevarmt och vårt rum gillar jag jättemycket. Här får ni se det. Här har vi sovrummet. Och balkongen. Och här har vi poolen. Så nice. Och jag gillar att de har en sån här barpool. Helt fantastiskt. Nu tänker vi byta om, och dra och käka och sen ner till stranden. Okej, nu är vi redo. Men jag kommer ta med mig GoPro'n eftersom att vi ska till stranden och så. Så att det kommer bli lite sämre kvalitet, men. Så breda trappor. Ska vi äta och bli som Thunder Rock? Dennis skulle äta chicken cashewnut. Och som förut har vi beställt garlicbröd. Garlicbröd, ja, med vitlöksbröd. Nu ska vi bara vänta in maten. Nu har vi fått vår mat. Här är mina nudlar med kyckling. Det här är deras garlicbröd. Eller vitlöksbröd. Och chicken cashewnut med ris. Och lite öl och vatten. Här har vi stranden. Det finns ju inga solstolar att hyra här. Så folk brukar ligga under typ träd och så. Vi har hittat en liten spot. Jag har köpt lite strandsnacks, nötter från Thailand, vatten och Fanta. Jag vet inte om det är en 1000-foting eller något. Åh gud vad äcklig, jag vågar inte filma närmare, jag vågar inte gå närmare den. Vi är på väg tillbaka till hotellet och jag hoppas att vi inte fått med oss någon 1000-foting i våra handdukar. Vi har hittat tillbaka till vårt hotell och vi har inte tagit fram GPS:en. Vi ska se hur vårt lokalsinne funkar. Där är GoPro. Vi hittade hem. Utan GPS. Den här gången var det faktiskt Dennis. Annars brukar jag ha bra lokalsinne. Men här är det bara så snurrigt för gatorna. Det är så små vägar och hit, höger, vänster. Allt är likadant. I alla fall, nu ska vi vila. Nu har vi vilat klart och vi har sökt på TripAdvisor vart vi ska äta och hittade ett ställe här i närheten. Så vi ska dit och äta mat. Jag kommer fortsätta filma med GoPro'n eftersom att den funkar bättre i mörkret. Här ska vi äta. Här får man ta av sig skorna. Sitt barfota på middag. Nu är den eviga frågan vad man ska äta. Nu har vi fått våran förrätt, mums. Vi testar vårrullarna. Nu har min green curry med ris kommit och den är tog grillmix. Klockan är strax efter 10 och vi har kommit tillbaks nu efter våran runda på stan, eller ja, här i Phi Phi. Vi käkade middag först på ett ställe som heter Annas restaurant. Restaurant blir det på engelska. Och det var jättegod mat och jag åt thai och Dennis tog en mixgrill och det var verkligen supergott. Och efter det så hamnade vi på stranden och tittade på en eldshow, så att jag tror typ att mitt
hår och hela jag luktar bensin nu. Vi övernattar ju bara här en natt, så att imorgon åker vi tillbaka till Kata. Så att på förmiddagen tänker vi göra bästa av dagen. Vi kommer hänga i poolen och eventuellt vid stranden. Och strax innan tre så kommer färjan och tar oss till Kata. Men vi tänkte gå och lägga oss nu, så att vi ses imorgon. God morgon, klockan är snart 9 tror jag, ska jag säga. Ja, jag är fortfarande trött, men vi måste gå ner till frukosten eftersom att den är bara till klockan 10. Och man vill ju äta hotellfrukost för det är gott. Så att, ja, vi ska försöka pigna till här lite så att vi kan röra oss ner. Nu har vi pignat till på väg ner till frukosten. Här har vi frukostbuffén. Har vi beställt här omelett? Nej, inte omelett. Jag menar äggröra. Så himla gott. Vi har bönor, bacon, pannkakor, lite fried rice, äggröra, yoghurt, te, juice, toast. Ja, och Dennis har väl typ samma sak. Gott! Vad hade vi för nummer? 114. Vi har checkat ut eftersom att våran färja, eller färja, eftersom att våran båt inte kommer förrän till 2. Så vi hänger i poolen. Så nice. Vi har fått en kompis här. Ja, så gosig. Oj, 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 det vände den. Nu har vi chillat klart här och jag ser ut som en blöd hund för jag har varit i poolen. Men nu ska vi röra oss mot båten och så åker vi tillbaka till Kata. Eller ja, i vårt hotellrum efter vår utflykt till Pipi. Det var jättemysigt att åka dit bara så här helt spontant. Det var ju bara en natt, men det var ändå trevligt att se ön. Imorgon åker vi vidare till Vietnam, så ikväll kommer vi bara packa och snart ska vi gå ner och äta mat. Så jag tänkte avsluta den här videon. Tack för att ni tittade. Så ses vi i en annan video och då befinner vi oss i Vietnam. Hej då!